Idag kommer ni få följa med oss på ett lite annorlunda Team Galant-avsnitt. Vi ska nämligen vara med på en gäddfisketävling. Detta är Spotfish Masters som hålls i Huskvarna i sjön Landsjön. Och idag så kommer det vara ungefär 45 båtar som tävlar. Och detta är en deltävling. Så idag så kommer vi försöka kvala in till finalen i Karlskrona. Och i Karlskrona, den som vinner hela allt där, kommer få vara med i Fly vs. Jök. Så det är väldigt häftigt. Filip sitter just nu där nere och vaktar båten så ingen snor våra fina drag och spön. Och snart, eller nu, så ska vi gå och hämta en måttbräda. Ta två stycken ner den, så om vi slår bort den så har vi en i reserv. Jag tar tre. Kan vi ta hem den också? Och vägen. Tävlingstiderna är mellan 8 till 16 och där det är fem längsta gäddorna som räknas. Alla gäddor måste vara över 50 cm. För mer regler, gå in på www.spotfishmasters.se. Vad fan har du gjort för en knut här då, Tobbe? Skynda! Ta fram sax, alltså det här går inte. Det är först i platsen som gäller efter att tävlingsledningen viftat med flaggan. Vi ska åka och plocka upp lite småfisker i början då. Filip och Edvin, jag står och kastar med små jiggar in till vassen. Och jag står och kastar med en stor jigg utåt. Djupare vatten. Försöker få en stor. Efter det åker vi ut på pelagiska och försöker dra en riktigt stora fiskar. Så... Nu vinkar de. Växla med. Ja. Kör för helvete. Håll i Tobbe. Nu missade vi det här. Planen är att börja en vik där vi vet det finns mycket betesfisk. Där det finns mött finns det gädda. Kör vi! Fast vinner det här. Ät mycket mat. Ät inte mer, nu ska vi fiska. Försöka fylla upp kvoten nu i början här så vi är säkra. Första fisken för idag. Nu fick vi en stor fisk här. Jag har missat typ fem hugg också. Nu kom den. Men den är nog inte godkänd. Det är minimum 50 cm. Den här är typ 30. Så mycket som 45 typ. Är det 45? Ja, runt 45. Jaja. Så den får växa till sig lite till nästa år kan vi ta den. Vi vet var den bor. Nu fick jag en till här då. Kanske är största fisken idag. Största fisken idag är det? För oss. Godkänd kan jag? Ja, kanske. Sanningens ögonblick. Den är 50. Är det så? Den är 50. Den är 50, den är godkänd. Vi har en godkänd fisk, damer och herrar. Vi är på väg. Ja! Tar vi kort? Ja då, det är så att man ska ta först två kort på fisken när den ligger där på i olika vinklar. Och sen så ska man ta ett placeringskort. Typ 50, nu måste jag smsa in det här då till live-rapporteringen. Tävlingsledningen. Så du bara skickar ett sms med hela centimeters. Tack Edvin, du har registrerat en fisk 50 cm. Bra. Buster Jerk did it again. 58 cm. Buster Jerk. Buster Jerk did it again. Nu är det Filips tur att smsa. Och jag bommade en till precis vid båtskanten nyss, men den var inte godkänd. Den var typ 30 cm igen. Det är trögt här. Och vi har fiskat en timme av tävlingen. En timme. Och sen så är det som är bra med denna tävlingen är att du kan kolla på mobilen var du ligger. Det är live-rapportering. Och just nu ligger vi sexa med de två fiskarna av 45 lag. Det är helt okej. Och vi har ändå missat ett par. Ja, det vi skulle kunna ha fiskat fullt om vi inte missat alla. Ja, vi skulle kunna ha mycket bättre. Men det skulle väl alla kunna göra kanske. För att det är säkert många som säkert inte haft ett hugg än. Ja, det är det. Men... Och nu kör du Macrobe Bass och försöker droppa den. Big Bass. Lite, kanske mycket krokar, men man vill ju inte tappa fisk som sagt, så jag krokar dem. Vi ska fortsätta nöta här lite inne på denna fläcken nu. Innan vi kör far ut och drar grus. Fisk! En lång tid. Nej! Jävlar!
Nu är det 3 timmar kvar på tävlingen och det har gått åt helvete de sista tiden alltså. Sex, vi har bommat 2 alltså, 70-fiskar alltså. Ja, och vid båtkant. Typ 5-6 andra. Mindre då. Och vi ligger typ 20:e plats nu. Om vi har haft de två, om vi har fått de två vi bommade där som var precis vid båtkanten så hade vi legat topp 10. Det är inte lätt. Det är förbannat svårt idag. De tar ju inte riktigt ju. Nej. Det går liksom inte att få dem. Och det är fullt med båtar här. Men det är bara att fortsätta nöta och hoppas. En skaplig fisk till så kan det räcka för att vi ska komma i final gå vidare. 2 timmar kvar så fick vi en till fisk. Detta äntligen. Detta är en viktig fisk. Det är en riktigt viktig fisk. Tog på en pigshad i färgen Hotpike. Kör junior Hotpike va? Ja, pigshad junior. Tappa inte i den nu Edvin. Nej, då vet jag inte vad jag gör. Såja! Såja! Mina fingrar! 69 centimeter! 69, men det är bra! Fast den där kommer inte bli godkänd som 69 för den böjer ihop sig. Ja, men det får vi få pyta ut den. Såja! Så gör den. Den är 69. Ska vi ta kort då? Nej, jag är redan uppköttad. Inte ditt fel, det är dina fingrar. Jag vet. Ska jag skicka sms på fisken om var 69 va? Ja, 69 centimeter. Nästan 70 fisk. Tack Tobias, du har registrerat en fisk på 69 centimeter. 2 timmar kvar, nu släcker de ner inrapporteringen så nu kan man inte se vad de andra lagen har. Och den tog på en Hotpike junior. Nej, en pigshad junior i färgen Hotpike. Inne i vassen är det typ 4 meter precis utanför. Så du kastade in den, så jag bara lät den droppa och så bara smackade det till. Nu är det stressande. En fisk till och det är väl mycket. Det är det verkligen. Gasen i botten! Fisk! Va? Nu, men jag hovar slick! Jag är... Nej! Fan! Skämtar du? 21 mm. Fan, kör utan stinger. Mm. När vi inte ens krokar med stinger. Ta den nu. Ta den! Nej, nej, nej! Nej, vad... Filip, vad gör du? Allvarligt! Titta! Alltså, jag måste pressa in mig så in i helvete. Jo, det är nog precis. Inget telefon. Sms. Nej. Så mycket mindre. Kolla, ful. Ja, slut. Helvete, säger jag bara. Slut. Vad fan? Jag fick en fisk sista kastet. Men den var 45 centimeter. Du vet, det hade räckt. Jag tror det räcker med en fisk till för att vi skulle gått vidare. 45 centimeter. Den är 45. Och sen tappar vi med båtkanten. Den var bokstavligt på båtkanten. Avsluta med gris. Gris. Bli en stor sen. Nu kör vi in och ser hur det går. Ja. Det ser ut som vi har fått mycket fisk i alla fall. Nu har vi kommit in till land här och då träffar vi på Hannes här. Som har varit med i en av våra filmer innan. Hur har det gått idag då? Nej, men det var rätt segt idag, men vi lyckades plocka ihop 345 cm i alla fall. På 4 fisk. Det är bra fiskat är det. Hannes, vad var det som gällde idag? Gummibeten. Var det gummibeten? Ja. Och hur fiskar du hem då? Ja, jag fiskar snabbt. Nu är det lite prisutdelning här då. Ska vi se om vi har gått vidare eller inte? Det ser glad ut. Summerar hur bra det har gått idag. Yes. Har det varit segt? Ja. Snygga biljetter. Ja, en sån har man inte fått se. Nej, en sån har vi inte fått se. Nej, we had a little bit of bad luck and stolpe ut. Två centimeter ifrån. Två centimeter ifrån. Från att komma med då. Så det är lite surt.
stolpe ut, som man säger. Mm. Kolla, nu ställer den upp. Har vi precis trädat upp båten, ska åka hem och vi missar finalplatsen som vi sa innan med 2 centimeter. Det var lite surt, men det som är bra med det är att nu måste vi åka på till kvar. Så glöm inte att prenumerera, följ oss på Instagram och Facebook och så kan vi ses på nästa kval. Ha det bra!